ut. Om vi går tillbaka till dig då, så om inte jag har fel nu, så har du vunnit Allsvenskan med AIK 92. Stämmer. Du har tagit Sverige till VM-slutspel 02, EM-slutspel 00 och 04. Stämmer. Och sen har du också fått TT:s idrottsligapris, i alla fall två gånger. Två gånger, ja, en gång tror jag fick något så här. Det var radiosportens, eller sportjournalisternas, något jag har fått. Ja. Men det här har ju jag gjort tillsammans. Det är, man kan väl säga att det är landslaget och klubblagen som har fått det tillsammans. Ja, för det, jag är ju inte ensam, jag skulle aldrig klara av det här ensam annars. Ja. Om vi nu flyger bortse från ödmjukheten, kan du ta ut något av de sakerna som är absolut... Eller kanske någon enskild händelse, någon match. Vad är det roligaste med den här resan? Oj. Svårt säkert, men om du har... Jag tycker det är jättesvårt att direkt peka på något. Det finns väl sådana här viktiga händelser. Men för mig var det väl och Lasse när vi började med A-landslaget och vi mötte England i vår första tävlingsmatch på Råsen. Han har underläge redan i inledningen av matchen väldigt tidigt. Så vända och vinna med 2-1. Det var en otroligt viktig del för... Det hade ju varit mycket synpunkter. Vi hade ju förlorat borta mot Spanien i Vigo bland annat. Tidigt. Och, ja, man undrar vad vi sysslar gammarna med. Men. Sen började vi få igång hyfsat spel. Och, vi kanske ibland blev vi kritiserade sen. Men det var väl mycket relaterat till att vi kanske inte gjorde så många mål. Vi släppte inte in så många mål. Och, men vi tog oss vidare och gick alltid till slutspelen och det var vår viktiga del och det är så viktigt för svensk fotboll att få vara med i de här slutspelen. Vi får erfarenhet, spelare, ledare. Det genererar pengar till hela vår verksamhet, till både tjej- och killfotbollen. Ja, just det. Och möjlighet till utbildning utav ledare och så vidare. Absolut. Man satsar på distrikten från Svenska fotbollsförbundet och så vidare. Det här är... Kanske sådana här stora som du nämnde då. Ja. Så det är så svårt ibland när man inte säger peka ut. Men det här är att lyckas gå till slutspelet. Men där har vi ju inte lyckats riktigt nå ända fram så att säga. Men den vändningen kändes som ett stort ögonblick. Det kommer mot det var mycket, mycket stark kan man säga. Sen är ju, så jag kan ju själv gå till mig personligen. Jag var ungdomstränare i Bromma pojkarna. Och det är ju såklart en väldigt stark upplevelse när vi blev svenska juniormästare. Ja, just det. Och det var ju annat. Det var ju... Jag ska säga, det här gjorde man ju på sin fritid. Jag har ju varit mer, kanske man säger, en hobbytränare. Men jag startade ju en resa som ungdomstränare. Ja. Och att vinna då ett JSM, så ut Malmö CM, Brage med Bernt Jung och vad heter de, Thomas Nilsson, Roger Hansson tror jag var som spelare. Det var ju jättebra spelare som blev duktiga spelare. En del hamnade ju i landslaget också i motståndarlagen. Ja, just. Vi hade inte så dåligt lag i BP. Det var därför vi lyckades. Uppenbar. Ja, det var bra. Ja. Så kan man säga, det är väl sådana här händelser, det är alltid svårt tycker jag. Man kan säga rent generellt att få jobba så här med idrott, det kanske är det som är belöningen. Och man ser att det fungerar och att vi trivs ihop och att vi får växa tillsammans. Det är väl de delarna som man uppskattar och kommer ihåg. Ja, just det. Det är väl vardagen så här. Ja, just det. Fotboll är ju din idrott. Finns det någon idrott som lämpar sig sämre för det? För fotboll är din idrott. Ja. Finns det någon idrott som lämpar sig sämre för dig att utöva? Är det någonting som du vet mer att det där är riktigt dålig på? Kan du bjuda på någon? Ja, vad ska vi säga? Jag tyckte att jag var hyfsad i racketsporterna, men man kan ju säga både när det gäller pingis, när det gäller tennis. Jag var väl ganska svag på backhand kan säga, men jag hade ju snabba fiber en gång i tiden. Okay. Då gick man runt. Så... Nej, men jag spelar basket som när man växte upp för då var det ju mer att man höll på vinter med vinteridrotter och på sommar med sommaridrotter. Det var ju det här som vi pratar om att det var de olika säsongerna och det var mycket mer spontan idrott så att säga. Mm. Men vad är man mindre bra på? Ja, det finns säkert. Jag kan säga att i skolan var jag inte så jättebra på gymnastik ska man säga. Men det, när man gick på GH så då fick man ju skärpa sig, så visst lyckade man sen med ett handstånd och så vidare. Men jag tror mina elever älskade när man körde dubbel knäsväng bakåt och man skulle ha stor pendel i nedgångsfasen då, och kort i uppgångsfasen och så skulle man söka golvet och jag sökte alltid golvet och så smällde det ordentligt. Det tror jag eleverna uppskattade. Okay. Det hände några gånger ute på Jakobsbergsskolan. Okay. På tal om andra idrotter då. Stämmer att du var i Övik i mars och kollade på Modo Skellefteå? Ja, jag var där uppe och... På någon föreläsning var alltså. Ja, stämmer. Så, ja, var du kollade. Nej, men jag... Rent generellt, jag har varit väldigt ishockeyintresserad och...
Nej, men jag har haft turen att varit i klubbar som både Djurgården och AIK fått lära känna hockeytränarna. Man kan säga rent, jag är väldigt idrottsintresserad rakt över kan man säga. Och jag tycker det är kul, man lär sig alltid något. Och det är likadant att komma hit till Bosön. Och jag är ut med ett förhållningssätt där jag förstår att jag kan alltid lära mig något. Varje dag. Och då har man den längtan, törsten, då tycker jag att jag kan lära av andra idrotter. Och jag var uppe hos Moder, det var otroligt stark upplevelse. Nu har jag träffat många hockeyspelare och haft tur och haft en väldigt bra kontaktrelation med Charlie Berglund bland annat. Ja just det, ni tränar i Moder. Ja, precis. Och det är det här jag tycker att man söker. Jag pratar om att vi satt med längdskidlandslaget med ledaren här uppe. Det tycker jag är en höjdare det. Och så berättar man, så ser man hur mycket gemensamt. Men så finns det lite tips, det här kan vi ta till vår verksamhet. Ge och ta, helt enkelt. Ja, så det är, nej men jag var uppe i Modo. I Övik ska vi säga. Perfekt, ja jättebra. Stockholmslagen i hockey, kollar du på dem? Följer du några av dem eller? Jag följer, nu kan man säga att jag kanske inte har blivit så mycket tid, men visst håller man koll på dem. Ja. Så det är det, nej men det är med stort intresse. Ja. Slutligen då, Glenn Strömberg var här häromdagen och han är ju expertkommentator och höll på att filma inför SVT:s fotbolls-VM-magasin. När tar du själv klivet över och blir programledare? Jag kommer inte bli någon programledare. Jag tror inte jag är så bra. Så man kan bli lite för snack och så vidare. Man måste vara tydligare än vad jag är. Och sen så tror jag att för mig handlar det mer om att jag kanske är mer fångad idag. Att jag drömmer om att kunna få svenska ungdomar till fjällvärlden. Alla våra fjällanläggningar står tomma. Det är en sån där drömidé som jag försöker konkretisera. Okay. Och det kommer jag lägga tid på. Jag har något år, ett och ett halvt år kvar med fotbollen. Sen hoppas jag kunna ägna mig och göra såna här mer saker som där man kan hjälpa. Jag började ju som ungdomsledare och har varit idrottslärare. Och, ja, men det gör ont när man vet vilken otrolig träningsmiljö fjällvärlden är och att det står tomt. Så alla lag som jag har varit tränare i, mer eller mindre, har jag tagit till fjällvärlden. Okay. Både sommar, vinterfjäll. Och Jörgen Lennartsson är här. Då jag var handledare när han var tipselittränare i Helsingborg. Då tog jag upp Helsingborg och Halmstad till Tärnaby hemma. Och jag hoppas att vi får igång verksamhet uppe i Selenfjällen. En idé skrivs då. Vi har pratat lite allmänt. Vi har inte lyckats konkretisera än. Men det är också en sån tanke nära få upp ungdomar då, träna i fjället. Det är en unik träningsmiljö och du växer också tillsammans. Man lär verkligen sig samarbeta vid sidan om själva idrotten när man är på fjället. Man lär sig också att mer kanske komma i djupare relation med varandra. Vem är du, vem är jag, vilka är vi? Och det tror jag är en sån här grunddel för att vi ska lyckas skapa bra harmoni i ett lag exempelvis, en bra lagande. Ja. Så det är kanske mer sådana tankar. Jag tror att media-grejen är inte din grej? Nej, jag tror inte jag är så bra och det går så snabbt och en annan är lite trög. Får jag ägna min tid så här, jag är ju travintresserad. Okay. Jag sitter ju med i travet, det är väl där, det är mitt andningshål, fjället eller travbanan. Där trivs jag var. Det tycker jag det är en sport som jag älskar. Många ser väl mer att det handlar om pengar. Men det är där man hittar energi, finner underbara människor inom travet. Okay. Jättebra. Då får jag tacka för din tid och så får jag ha en fortsatt trevlig vistelse här på Bosön. Stort tack för att vi får komma och ni står allihop som jobbar här också måste man säga för ett otroligt bra värdskap. Och det är något jag hör de som kommer från näringsliv och så vidare, vad kul det är på Bosön. Och jag tror att det är inte bara miljön utan det är ni människor som arbetar här som verkligen ser till att det blir något fint här också. Och det är värdskapet, det är det vi verkligen, eller ni har lyckats lyfta fram också. Så det vill jag säga. Tack så mycket. Tackar.